Och tjoa. Ah, igen. Oj. Vi kör väl ett guldbröllop också. Åh nej, inte nu. Jag som hade så mycket kvar att göra. Så mycket kvar att säga. Hanna, jag har alltid varit så stolt över dig. Jag är inte säker på att jag sagt det tillräckligt ofta. Björn, ta hand om mamma. Hon är inte alltid så stark som hon verkar. Mina älsklingar, ni är framtiden. Jag vill så gärna vara där för er. Pappa, vad händer? Varje dag dör 18 människor i Sverige av hjärtinfarkt. Många av dem får aldrig en chans att ta farväl. Hjärt-lungfonden behöver din hjälp för att 18 liv om dagen inte ska avslutas för tidigt. Smsa hjärta 8 till 72901 nu och ge 100 kronor i månaden. Du kommer varje månad att stödja forskning som kan utveckla nya behandlingar, öka kunskapen om hur man förebygger hjärt-kärlsjukdom och få fler att överleva. Varje dag hjälper du till att rädda liv. Snälla, hjälp oss idag. Du kan till och med hjälpa någon som du älskar och står dig nära. Smsa hjärta 8 till 72 901 nu och ge 100 kronor i månaden.